Lenti, 0-1 mot IFK Göteborg. Hur summerar du matchen? Jag tycker det var en bra genomkörare för vårt lag. En bra match inför Allsvenskan. Efter en sån här match kan vi se vad vi behöver förbättra och veta vad vi är bra på och göra det ännu bättre. Liksom. Mm. Dina första matchminuter för i år, hur kändes det? Det kändes fantastiskt. Jag har varit utanför nu i 3 månader över sedan jag spelade sist. Så jag har fått träna vid sidan om nu och gjorde min första fulla träning nu i veckan. Så det känns alltså underbart att få vara här på planen. Men berätta, hur har försäsongen varit? För du har varit med i träning men inte kört fullt ut. Precis, jag har inte fått vara med i kontakt på grund av min axel. Så jag har bara fått träna vid sidan om liksom, teknik och fått springa. Det är allt jag har fått göra. Liksom. Mm. Och vad kan vi förvänta oss framöver nu då, från Laurent Chabani? Det ni kan förvänta er är att jag kommer göra bättre och bättre ifrån mig. Jag kommer komma in i det mer och mer. Sen förhoppningsvis så är jag där när säsongen startar. Tack så mycket. Tack själv.